Nu ska Emelie stunta. Det kommer gå bra. Försök att inte åka mot... Det gick inte bra. Satsa mer häråt. Ja, försök komma... Åh, jag är jättekissnödig. Poppa! Ja, det ser jättebra ut. Nu åker du. Alltså, det kommer ju ingen fart. Och publiken jublar när Emelie försöker. Hon ligger redan 3 minuter efter. Du var den sämsta jag sett på åka skidor. Alltså. Skit i de här. Ja, du kastar dem långt. Mm. Jag stavade det över. Yeah! Men det är kul. Ja. Nej. Publiken gillar dig. Min rumpa är kall. Min med. Nu åker vi hem. Ja.